Boman håller undan. Dennis Olsson löser det där på ett fint sätt. André Boman, men tar sig sen inte förbi Joe Corona som kommer tufft in där och blir också utvisad efter att han har dragit ut den där bollen efter visslan från Wolf. Joe Corona, dubbla gula, utvisad. Nyförvärvet i sin första allsvenska match från start. En annan gång. Kolla på Widell Zetterström i detta läget. Han tar ett steg ut med sin ena fot ganska långt. Han ser ut att ta den andra foten också utanför linjen, vilket vi ser här. Egentligen ska den här straffen blåsas om. Men ofta gör den det i det här läget? Nej, det gör man inte. Men det här kommer vi till det här läget. Ska man ha VAR, ska man inte ha VAR? Det är samma sak med straffsituationen. Med tanke på vad domaren är, så är det möjligt att han ser det som att det är en kapning. Samma sak här. Vi ser klart och tydligt att denna straffen skulle blåsa om. Det hade den gjort om vi hade haft VAR. Å andra sidan är jag helt övertygad om att hade vi haft VAR så hade vi förmodligen inte haft en straff. Vill du ha VAR? Jag vill ha VAR. Mm. Vill du ha VAR? Nej. Du vill inte ha VAR? Nej. Nej, då får vi också räkna med att det blir lite fel ibland. Ja, men jag är helt fine med det. Ja, absolut. Det är charmigt, eller? Ja. Jättebra tajmad löpning. Sätter bollen i ett läge där, ja, det är frågan om. Där är två, sätter en boll ut till Jake Larsson som blir en mot en där ute och kan utmana in i straffområdet. Ja, definitivt kontakt. Definitivt förbi sin spelare och för mig är det där straffspark. Den där bollen är inte alls tokigt slagen egentligen. Och här då? Nej, ingenting, säger Röstling som har fri sikt mot den där situationen. Ja, jag tycker... Det är inte lika säkert. Nej, alltså, han förstärker det och lägger sig ner, alltså hjälper till. Det är jag ganska säker på där. Men det är ut med armen från Chabani, varför? Som man måste vara beredd på. Just understödet som yttrarna ger Frick. I det här fallet Ondrejka som kommer in i det här läget. Minimal touch från Anders Christiansens sida i det där läget. Men just det understödet och yttrar som bryter in på det där sättet gör Elfsborg återkommande och någonting man måste vara beredd att försvara. Ja, så här såg det ut. Varberg kliver upp högt i sin press. Och det är Nahom Netabay. Kalmar-spelaren här som, ja, det ser ut som att han kolliderar, men det är in i straffområdet. Domaren Granit Makedonsi är säker på sin sak. Vad var det som skedde egentligen? Här har vi Tsouka och Jeas. Drar i varandra och slår. Det där, om domarteamet ser det, är ett rött kort på Tsouka. Lasso som är den borta spelare som går in i den här duellen mot Olsson och vi ser växla in någon eller ett par så småningom. Spännande alternativ offensivt för Varberg, framförallt Tashreeq Matthews såklart. Nu ser vi också att Varberg vinner den här bollen och sätter med lite kvalitet. Den här trevarsinnen fort. Oj, det där var inget bra. Nej. Mågan här som verktyg med. Eller vapen. Det är ju inte ett vapen i det här läget skulle jag vilja påstå. Men nej, den träffar ju illa och den... Ja. Flytta upp laget och kanske... Straff eller inte är frågan i det här läget. Här har vi straffsituationen förut och den här bollen tar ju på. Ja, garanterat på armen. Ja. Och är på väg mot mål. Och sen är det då, är det onaturlig position... Gör han sig större. Ska vi se straffsituationen igen. Jag tycker ju inte att han träffar bollen överhuvudtaget här. Men ja, det gör foten. Han ju inte. Men boll träffar han absolut inte. Nej. Sen är frågan då om han lägger sig för enkelt här och hjälper till för mycket. Den här så kallade soft penalty. Ja. Straffsituationer. Ja. Hur kändes det? Nej... Den här tycker jag är hans i alla fall på första. Ja, ja, den är ju svår där regeln, men den tar ju på handen. Den är ju jätteute där tycker jag. Men tycker jag linjedomaren kan ta den, men det blev inte så, ja. Och sen har du duellen där. Först tappar balansen lite, va? Återfår den. Och sen, hur hård är tacklingen? Men jag tycker jag är inne, eller hade han inte rört mig där så hade jag varit inne framför och kunnat slå in bollen. Så jag vet inte, det kan vara lite mer 50-50 på den där. Ja. Gott så. Någonting annat som ni måste göra mer då för att komma till fler chanser i spelet i övrigt? Sitter det? Som stoppar och så är det en hemåtpass. Det är en hemåtpass mot Sixten Molin. Och då ställer man om och det är mål! Ja, vilken situation! Vad är det som händer? Amar Muhsin, 3-1 AFC. Här kollar vi på situationen då. De menar alltså ÖIS att den här bollen rullar när frisparken slås från straffområdet då.
den indirekta frisparken. Och det är ju i det här läget när... önskar frispark, men ingen åtgärd. Fridriksson missar här mot Sanna. Frispark Göteborg då istället till bra läge. Och Valger Fridriksson nästa spelare att få syna det gula. Ser vi den här, det här läget då där Sanna tar sig in bakom Fridriksson. Ingen snack om saken att sparka ner honom i ett jätt. Oj, den där från Alam Lavi är ju inte snygg. Nej, det är utvisning om domarna säger det. Bra boll inifrån Lushako. Och så är det ju Hovland där som kanske får för en knuff. Och så är det lite kontakt mellan Afonsi och Abrahamsson som ser ganska frågande ut. Här då, nu är det Gillo Anamad som chippar utanför. Och de vill ha straff här. Gillo Anamad jagar domaren. Har han från vänster i bild. Inåt skruvad. Och vad händer där? Vad är det som händer där? Det är Skövdespelare som ropar på att den här bollen är över linjen. Vi lär väl få kika på ett par reprisbilder senare. Men Farouk Nedi och hans domarteam... Vi ska se här. Om den där... Ja, vi har ju identifierat att du var väldigt nära i den här situationen. Vi ska kolla på det här. Och hur ser du på det? Är den helt över linjen? Så som det känns på plan så... Ja, jag var säker på att de var inne, men... Jo, den är inte. Det ser ju ut som det, ja. Faktiskt. Ja. Sen är det ju omöjligt för mig med den här vinkeln att säga exakt, men från din vinkel och den här så säger du att det jo. Var... Jo, men jag var helt övertygad om att det var inne och jag kan tycka det är konstigt att domaren inte såg det, för det var ändå, kändes som det var i alla fall en 2 decimeter inne liksom, men nej, det är svårt, ibland man gör fel som domare också, så att synd mig, vi får se till att göra mål i andra här nu. Blix med det här inlägget och här är Olsson och han vinner duellen och petar in kvitteringen. Johan, vi har 2 stycken tvåmålsskyttar i den här matchen. Ja, så är det. Målet är godkänt också. Olsson tycker han ska ha frispark i det här läget, det är överlånga inlägget då. Ska vi se duellen där. Ja, visst är han i kropp på honom. Sen är det en bedömning hur mycket det är. Ofta får målvakterna frispark i de där lägena. Kan diskuteras absolut. Olsson tar chansen, kliver in i kropp, vinner boll då och domare Sundell godkänner det där. Jag säger inte att det är fel. Jag säger inte att det är fel, men det är samtidigt ett tufft beslut att ta, och därmed reaktionen då från Jönköping Södras tränare Garcia Rodriguez. Ja,